grattis till segern och nollan. Vad säger du om dagens match? Ja, tack så mycket. Jag tyckte vi startade väl lite så där, men sen jag tycker vi jobbar oss in i matchen och i slutet tycker jag vi är grymma. Så, ja, skönt. Högström var inne på att ni var upp mycket anfallszon. Hur är en sån match för dig just då när det blir lite mer anfallszon? Ja, men precis. Så att det är då man måste vara beredd hela tiden. Du får hålla fokus, fast liksom, det är nästan de matcherna som kan vara svårare. Så att, det gäller att hålla fokus bara och vara beredd när de väl kommer. Behöver man tänka annorlunda förutom att hålla fokus då, sett till dig och hur du jobbar? Ja, lite idag så jobbar jag lite att jag delar in matchen lite i perioder när de inte kom, utan försökte hålla fokus i några minuter och så sen gå vidare från det hela tiden, så att jag höll ett bra fokus hela matchen och det tycker jag funkar bra idag. Ni har 4-0 inför tredje och man vet ju att allt kan hända i hockey. Vad tänker man i ett sånt läge när man ändå har en större ledning? Ja, men precis. Men vi sa det innan tredje att vi ska fortsätta med våra spel och sätta press på dem och åka mycket skridskor. Så att, och det tycker jag vi ändå gjorde. Så att, och då gav inte dem några chanser heller. Så att, vi höll oss till våran plan hela matchen tycker jag. Bör man tänka någonting på att idag ska jag hålla nollan, jag vill hålla nollan? Alltså det kommer ju tankar, men det är dåligt att byta ut dem mot vad du ska göra istället. Så att, men det kommer alltid tankar som att man vill ju göra det. Så att, men först och främst handlar det om att vinna, så att det är det som är så jäkla skönt. Och hur vill du då att framförallt dina backar ska jobba för att du ska få ett lättare jobb i målet? Alltså, jag tycker de ska spela enkelt och fortsätta lika som det de är bra på. De ska inte göra något nytt eller ändra någonting, utan fortsätta spela planen våran och bara fortsätta liksom, åka mycket skridskor. Och det gäller liksom hela laget att vi har samma spelidé och följer samma struktur. Så att, det gäller för hela laget att spela lika. Och konkurrenssituationen är ju både väldigt bra och hård mot Rydeborn. Hur sugen är man på att få spela, och när man då står, hur kul är det? Jo, men det är jättekul att spela. Så att, och Adam är fantastisk och är riktigt bra kille och bra målvakt. Så att, det är bra att det är hög konkurrenssituation. Så att, det gör oss båda lite bättre. Så att, och det är perfekt när det är en lång säsong, så att man triggar varandra och var bra hela tiden. Trigga varandra, säger du. Hur mycket pushar man sig själv då för att bli ännu bättre, för att visa att det är jag som ska stå? Ja, men det gör man hela tiden. Man är lite noggrannare på allt man gör och försöker göra allt lite bättre och sådär. Så att det gör man väl hela tiden, tror jag. Och förutom 3 poäng då, vad tar ni med er ikväll vidare till nästa match? Nej, men jag tyckte PP såg bra ut idag. Vi hade många spelare som ville vara med och delta. Det tycker jag vi ska ta med. Sen jobba hårt fast vi har ledning, tror jag är jäkligt viktigt. Tack så jättemycket. Tack.